YouTube. Tja Dodo. Och hello, du hörs jättebra på YouTube. Du hörs jättebra. Oj. Jag fick det svåraste parkouren. Men jag lägger tillbaks när jag kommer till det. Det vore ofta. Han bara ramlar nu. Han ramlar mer. Han tog den svåra vägen. Och jag råkar göra någonting så jag börjar gå automatiskt. Jag går automatiskt åt sidan. Och jag råkar ta på sprint. Va? Jag råkar ta på ett fusk. Va? Och jag råkar ta på ett till så. Vad gör du? Du måste... är det kistor i mitten? Ja. 5, 4. Hello. Ja! My diamond sword. Va? Men det är väl diamond sword? My diamond sword. My diamond sword. Yes. Jag fick liv tillbaka. Ja! Du är ju vampyr. Nej. Va? Nej. Ja. My diamond sword. My diamond sword. My diamond sword. I'm so ugly. Jag fick kan. Oh yeah. Jag fick kan. Vad bra. Du har nästan full armor. Du behöver bara skor nu. Järnskor. Jag har ett fisk så jag kan hitta allt. Så jag kan hitta alla kistorna. Men du har slime. Slimes. Ofta. Ta ditt diamond sword. Hello, ta ditt diamond sword. Jag har inget diamond sword. Men varför ligger det där bredvid moroten och ironet då? Men det är diamond sword. Det är så diamond. Men det är inget diamond. Vad är det då? Trä eller det är trä. Aha. Det saknas ett. Har du ett? Ja! My diamond sword. Nu ska jag komma ut. Nej! Och jag får pinnar. Ja, om du hittar 2 diamanter ska du göra diamond sword. Det är diamantsvärd. Ja, diamond sword. Åtta. Så här bara. Diamond sword. Sen bara, jag tror vi ser diamantsvärd. Diamond sword. Diamantsvärd. Ofta. Du behöver bara en iron till, sen kan du göra skor. Eller hur? Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wooden sword typ. Wooden sword. Hugo. Vad är det blödigt? Ja, Hugo. Ja? Wooden sword. Wooden sword. Nej! Vänta. Yes. En zombie vill döda dörren. Alltså Hugo, sen när de ska komma och ta kistan, då så finns det ingenting i kistan.
En dubbelkista, där finns det järn. Järnsvård! Nej. Jo. Nej. Jo. Mm. Jo. Mm. Jo. Mm. Jo. Mm. Ofta. Mat. Det ligger innan dåligt. Men inte det där guld. Jo, det behöver jag inte. Det var eldkraft bara. Men det är ju bra. Nej. Ah, ja. Alltså det är bra ifall vi tömmer. För då, när vi dödar dem får vi mycket mer. Ja, då var det inget. Jag önskar om jag hade en kompass. Lag. Jag var tvungen att ta liv. Spring Hugo, spring! Jag stänger av mikrofonen. Nej, du behöver inte det. Men jo, för han kan döda dig annars. Nej, det gör inget. Okej då. Titta. Jag tog bara på något sätt. Varför ligger du där då? Okej, han puskade. Det var inte ditt fel. Det var hans fel. Han puskade sönder. Ja. Men vi kommer tillbaka. Ska vi komma tillbaks med med en till Survival Games del 2? Ja, hej då! Hej då!